Mamma, kan jag få en kaka till? Mycket vill ha mer. Du har redan ätit två. Nu räcker det. Lagom är bäst. Men alla goda ting är tre. Det gäller inte kakor, gubben. Det gäller till exempel bra saker som händer i livet. Hur gick det förresten i skolan idag? Man ska inte lägga näsan i blöt. Men Anton. Men du ska alltid vara så nyfiken, mamma. Jag vill ju bara veta hur du har det i skolan. Okej, du får en ledtråd. Man saknar inte korn förrän båset är tomt. Vad menar du? Du får gissa. Trägen vinner. Jag orkar inte med några lekar. Snälla, säg nu. Nej. Du, har man sagt A får man säga B. Okej då, vi hade vikarie idag, så jag saknade vår riktiga lärare. Då förstår jag kon och båset. Men hur var vikarien? Vikarien var bra, men eleverna lyssnade inte på honom alls. När katten är borta dansar råttorna på bordet. Precis. Han blev tvungen att hämta rektorn. Nöden har ingen lag. Nej, men vet du vad? När han öppnade klassrumsdörren och skulle hämta rektorn så stod rektorn precis utanför. När nöden är som störst är hjälpen som närmast. Ja, precis så var det. Du vet, vi har ju en ny rektor, en stor man som alltid ser så arg ut. Men när han kom till klassrummet och pratade med oss så var han väldigt lugn och trevlig. Jag trodde att han skulle skrika på oss. Skenet bedrar. Ja, verkligen. Men han talade allvar med flera av tjejerna som hade stört lektionen mycket. Fick du skäll? Nej, jag var helt oskyldig. Så det kändes skönt att ha rent mjöl i påsen, förstår jag. Helt klart. Men på rasten började Edvin och Axel bråka, som vanligt. Arga katter får rivet skinn. De slogs jättemycket, men till slut fick Edvin nog och tänkte springa iväg. Bättre fly än illa fäkta. Och precis då kom en lärare och såg dem. Bättre sent än aldrig. Sen fick vi ha tystläsning sista lektionen eftersom läraren skulle prata med Edvin och Axel. Du vet ju hur mycket jag gillar att läsa, så jag var nöjd. Inget ont som inte har något gott med sig. Eller hur? Glöm inte att stoppa ner regnkläder till imorgon. Åh nej, ska det bli dåligt väder? Det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder.